Stackars Dan har svårt att sova. Han ska göra en intervjustudie och han oroar sig för allt som kan gå fel. Tänk om inspelningen inte funkar. Tänk om det bara blir brus inspelat. Tänk om jag råkar trycka på en knapp som att bara stanna och inget har spelats in eller har suddats ut och allt som spelats in är bara borta. Oroa dig inte, Dan. Vi ska berätta allt du behöver tänka på. En bra start är att komma till biblioteket. I katalogen hittar du en mängd böcker om intervjuteknik och kvalitativ undersökningsmetod. De finns på flera olika hyllor beroende på vilket ämne det gäller. Men i katalogen ser du var någonstans i biblioteket du ska leta. Här får du som läsare kunskap om när man bör använda kvalitativa intervjuer och hur man på bästa sätt genomför dessa. Och när du hittat de böcker du behöver så lånar du dem enkelt till lånemaskinen. När du ändå är i hus 7 kan du passa på att låna en ljudinspelare. Det finns ett par olika modeller och de har lite olika egenheter. När du använder en Edirol ska du tänka på att du måste trycka 2 gånger på inspelningsknappen. Vid första trycket aktiveras den så att man kan se inspelningsnivåer och så vidare. Och vid andra trycket är då den faktiskt spelar in. Om du har lånat den som kallas för microtrack är det viktigt att tänka på att sätta i mikrofonen riktigt. Alltså den har ingen inbyggd mikrofon. Och utan den blir det inget ljud alls. Men det här behöver du inte lära dig nu. Du hittar all information du behöver på www.hkr.se/media. Där finns instruktioner för varje modell. Det är väldigt viktigt att du testar inspelaren innan intervjun så att du är helt säker på att du vet hur den fungerar. Ett bra trick är att spela in dig själv när du pratar på olika avstånd från inspelaren. Då kan du bilda dig en uppfattning om hur ljudet blir. Ingen aning om hur det låter från sidan. Och om jag går långt bort, ska vi se hur bra det låter. Om du ska spela in en gruppintervju så testa även hur inspelaren fungerar när du spelar in en grupp. Här kan det vara praktiskt att utnyttja familjen eller några kompisar som äter lunch. Inget grupp, lite knäckebröd så här. Testa också att föra över det du spelat in till datorn. Och kontrollera så att du kan lyssna på det där. Själva intervjun måste ju också förberedas. Du behöver själv vara klar över ditt syfte med intervjun. Och du behöver ha förberett intervjufrågor. Prata med din handledare om du känner dig osäker. Att ställa öppna frågor och att vara beredd med följdfrågor om det behövs. Och sist men inte minst. Se till att köpa extra batterier om det är en batteridriven inspelare. Eller se till att de inbyggda batterierna är fulladdade. Det är viktigt att ha en lugn miljö för inspelningen. Både för att ljudupptagningen ska bli bra och för att du och den du intervjuar ska kunna fokusera på samtalet. Försök att i förväg förutse vilka störande ljud som skulle kunna uppstå. Och gör vad du kan för att förebygga dem. Nej. Och här får du nytta av böckerna du lånade. Att lägga inspelaren på ett par böcker är ett bra knep för att minska de ljud som kan uppstå om någon slår i bordet. Hallå, hej. Ja. Om det är första gången du träffar den du ska intervjua så se till att du presenterar dig ordentligt. Och berätta om ditt syfte med intervjun. Försök se till så att ni bägge två mår bra i situationen. Ditt lugn smittar av sig. Ja, absolut. Då kör vi igång direkt. Mm. Yes. Jättebra. Det finns flera möjligheter för att lyssna på din inspelning efter intervjun. En är att lyssna direkt i spelaren.
Helt vanliga hörlurar från en telefon eller MP3-spelare brukar fungera fint. Eller för du över ljudet till datorn via USB. Det finns olika programvaror beroende på hur du behöver kunna hantera din inspelning senare. Det finns program där du kan pausa och starta inspelningen med snabbtangenter, vilket är väldigt praktiskt ifall du ska försöka skriva ner vad som sägs i intervjun. Och det finns programvaror där du kan redigera din inspelning och till exempel plocka bort saker som inte får lov att finnas med. Vi kan rekommendera olika gratisprogram som du kan ladda hem till din egen dator. Hör av dig till oss om du vill ha råd. Eller kom på våra drop-in-tider i datorsalen i hus 7. Jag behöver hjälp med en sån. Där, då behöver vi den här USB-sladden precis. Och så ser du här, i botten så har vi en lucka. Så. Så. Och så sätter vi den här. Aha. Så. Lycka till med din intervju. We'll be right back.